Tjena allihopa och välkomna tillbaks till kanalen. Och idag så kommer jag kanske göra det sjukaste skådbildningskärleken som har kommit ut än. Och det är en garanti veckans lag. Den är visserligen handelsspärrad, men så att det här är nog det billigaste jag kan göra, helt ärligt. Vi ska se, kan man kolla kraven? Okej, man kan inte se kraven, men vi går in i det. Här har ni laget och ni ser också kraven. Minst 84, det är ganska högt ändå. Du behöver ganska högt ritade spelare. Minst 30 lag som är, det är ganska lätt att fixa. Och antal spelare 11 i truppen. Men det här är nog det billigaste jag kan göra. De tre som egentligen kostar är Ruffier, Xhaka och Alcantara. Och sen vet jag inte vad Salko säger, han i klubben och lite andra. Men resten köpte jag för liksom under 1k. Jag tror jag köpte de här två för 1,5k, resten för under 1k. Så det här är billigt för en uniform. För att jag trycker på lämna in nu. För att jag tror inte att packet öppnas direkt, borde inte jag. Det borde bara komma. Det här spelar för veckans lag 10. För nu ska vi kolla på veckans lag. Alltså det är helt sjukt. Det är riktigt bra. Ronaldo, han kommer vi inte få. Det är bara att inse. Förmodligen så kommer vi få någon typ här. Serena, Defoe, Ziba, jalla, Buenanote, Bissevac. Men det är ändå rätt nice han får liksom. Men om vi tänker om jag vill ha, jag har en untradeable Modric, så det skulle väl vara nice att få en Martinez kanske. Dock gillar jag inte så mycket, jag tycker han är ganska kort. Skulle vilja ha en Gonalons, skulle funka. Jaya 3 vill jag nästan ha mest, om det inte var för Ronaldo då. För ja, det är klart man vill ha Ronaldo. Men annars, Jaya 3, varför inte? Han älskar jag. Ja, jag har bara kört några matcher med honom visserligen, men hans vanliga kort är riktigt bra. Ja, Ronaldo har vi där. Kane! Oj. Kane! Jag skulle väl inte ha något emot att packa, men jag vill egentligen inte ha han. Och så skulle jag inte ha något emot att packa in Singa, skulle också vara nice. David Luiz skulle också kunna ta emot, skulle gå in i mitt lag. Kameni skulle inte heller egentligen ha något emot, för det är en bra La Liga-målvakt. Och Sokratis också är nice. Så att, ja! Vi lämnar helt enkelt in, eller vi lämnar in, vi har inte, men vi öppnar packet. Då ser vi vad vi får. Det här kommer den första informen jag måste packa. Åh. Det är ingen walkout. Fuck. Defoe. Alltså fan. Jag vill inte ha han. Okej, så jag är tillbaka ännu en gång med ett nytt lag. Vi lämnar in. Och får jag en walkout, så är det ju precis Ronaldo. Det är ju liksom finito. Men jag kommer inte få Ronaldo, alltså det är inte värt att hoppas på att jag får Ronaldo egentligen. Men vi öppnar. Det är inte en walkout. Vad får vi? Nej, jag vill inte ens ha han. Vad fan ska jag med dig till? Seriöst, jag vet inte vilken liga det är. Argentinska ligan. Så fan, de här är ju sämst igenom som de har gjort. Ja, bravo. Mina jaja tre pengar. Kul. Ja, jag har ju en centeroffensiv till mitt lag nu då, i alla fall. Ja. Behöver en målvakt, vänsterback, högback, högmitt. Sen har jag laget. Okej, ni borde ändå göra det här laget, för att det är ändå, ni får ändå gratis informs. Och oddsen att ni får lika dåligt som mig är ganska små faktiskt. Men ni får gärna kommentera vad ni fick ifall ni gjorde det här. Och ja, så ses vi nästa video. Hej då!